everybody, allihopa. Now I'm in Sweden, ska fira pingst. Och nu ska jag träffa, wow, jag ska träffa Gunilla, jag ska träffa Britt, Åsa. Du vet, hon med läpparna. Och vi ska klä ut oss till påskkärring här. Det blir inte svårt för dem, det kan jag säga. Det här fina påskträdet med de här tupparna, det påminner mig om att Cameron, han håller på att laga specialiteten, sin egna ruskade tupp. Tills jag kommer hem till Los Angeles igen. Och då blir det påskmiddag med ruskad tupp. Receptet kan hitta på min blogg.